Oliver Stones kritikerrosade Vietnamfilm Plutonen är alltså nästa söndagsfilm här i TV4. Om en halvtimme ger vi oss av till andra sidan Atlanten och tittar till poliserna i vår serie På spaning i New York. Och under den tiden ska vi spana in rallycrossåkarna som tävlar i 98 års rallycross SM i Piteå. Kommenterar jag Björn Andersson och Sören Nilsson. SM i rallycross presenteras av Hydro, Energy, Lövbergs Lila och Onsala korv. Välkomna till Piteå Motorstadion. Det har blivit dags för den tredje deltävlingen i SM i rallycross. Efter de två inledande i Tomelilla och i Höljes så är det mycket, mycket jämnt i två utav tre klasser, Sören. Ja, det är mycket jämnt och det är ju i supernationella Lasse Larsson då, som har ryckt ifrån lite grann före Björn. Och i division 2 är det ju Stig-Olof Valfridsson plus Oppland som krigar frenetiskt. Och i division 1 är det tre förare på samma poäng och det är Per Eklund, Kenneth Hansen och Lasse Sällström. Samtliga på 30 poäng. Här uppe i Piteå har det körts rallycross i många, många år. Men trots det så är det inte så många som är bekanta med den här banan. Nej, det är 7 år sedan man körde rallycross SM här och det var 1991 va? Och det är många som har lite svårt att finna alla de här svängarna och det är en bana som är flack men har en del svåra kurvparti. Mm. Nu ska också ni få bekanta lite närmare med banan. Så här ser den ut. Starten går på asfalt, cirka 100 meter in på ett grusparti, ner emot en mycket svår höger som lutar ner. Är doserad, nyper till på slutet, går över snabbt igen på grus, ner emot en vänster, en mycket svår vänster på asfalt som är ett riktigt nyp, svåraste kurvan på banan, upp mot asfalten, går ner på grus igen, upp emot en platåkurva, över ett litet krön, svänger svårt höger först och sen nyper det till igen, efter ett litet tag så kommer det ytterligare en sväng, sen dyker ner över ett krön, och ner på asfalten, in emot ett grusbrant, över en fin vänster med full sladd på grusen, ner emot en mycket, mycket svår höger vid den svåra posteringen, in på asfalt igen. Försöker få vänster, få en svag höger som vi får höjd på kurvan, går ner emot en annan postering och sen ner emot rakan på grus mot målet. Och så har vi lite grann asfalt och sen går vi med målkurvan där. Och så där ser alltså banan ut. Nu ska vi titta lite grann på kvalheaten som började köras idag på förmiddagen. Vi börjar i klass supernationell. Och den klassen har hittills dominerats av en person som är en riktig startkanon, nämligen Lasse Larsson som har en mörkblå Volvo näst längst till vänster i bild. Han är mycket startsnabb här. Vi ser hur snabbt han kommer iväg på sitt A-spår här. Jens Lundqvist kommer snabbt ut i kant med sin snabba BMW och lägger sig emot Lasse Lindqvist här. Jens Lundqvist i BMWn får sig en ordentlig tryckare i det här hitet redan från start. Här åker ju med Jens som hamnar ute i det gröna. Han hamnar utanför banan här och han får sig riktiga smällar här. Vi ser här att han kommer ut och lyfter med vänster framhjul. Får en riktig kanonsmäll på hjulet. Kommer ner i kanten, ytterligare en smäll och där får fjäderben, hjul, bromsar. Allting flyger. Därmed fick Lasse Larsson en enkel resa. Vi tittar på samma heat och här har vi Jonas Helin som gör lite grann av kvalheatets prestation. Helt suveränt gjort av Jonas. Han får alltså ett stak till framvagnen som brister och hjulet hänger bara i fjäderbenet här och det går emot hjulhus och han kör så hela vägen. Det är helt suveränt. Vi ser hur det ryker, hjulhuset tar stöd emot kanten och det är bra gjort, mycket bra gjort. Och detta var någonting som alltså inträffade 1,5 varv från mål men han lyckas ändå hålla undan, tar andra platsen efter Lasse Larsson i det här heatet. Här ser vi tydligt då hur hjulet inte har någon stagning, han hjulet stör emot hjulhuset i bakkanten och det är helt suveränt att kunna köra så i mål. Nu till division 2 som en tävling standardbilar emellan, sägs det. Svenninge Nedby har byggt de flesta och han vet hur det ligger till. Normalt så kommer bilen som en helt standardbil. De river ner bilen totalt, bara karossen kvar. Sen skickar vi vägen till en firma som bygger buren. Får han tillbaka, svetsar vi karossen. Alla svetspunkter och för eventuella förstärkningar. Gör vi renan, målar vi hela karossen. Sen bygger vi tillbaka alla grejer igen. Trimningen i division 2 är mycket begränsad och görs främst med hjälp av en dator, så kallad chipstrimning. Ja, då använder du en PC och ibland kan du kan köra i bromsbänk och du kan köra i bilen. Kan du köra i bilen
på den sista justeringen, det är det bästa då. Då har en PC och så åker den och sen gör den justeringar och så åker den och gör den justeringar och försöker hitta det optimala. Svenninge Neby jobbar för Stig-Olof Wolfridsson men bygger och trimmar bilar till många andra förare också, bland andra Eivind Oppland. Ja, Neby är en superman. Ja, Neby har varit väldigt, väldigt bra för mig och jag stöttar mig att Neby har problem och han hjälper mig på alla möjliga sätt. Oppland kör i Piteå för första gången och har åsikter om banan. Ganska tekniskt krävande. Det är inget speciellt flyt, men själva anläggningen är ju väldigt fin. Och vilken typ av bana passar dig allra bäst? Alla. Alla passar mig bra. Självsäkerhet är en god dygd hos en rallycrossförare och det har Eivind Oppland. Nu kastar vi oss över ett kvalhit. I division 2, Pio Davidsson, Peter Hallén, Mats Jonsson och Dan Andersson är det som kommer ner mot första kurvan. Ja, det är Pio Davidsson som försöker på yttersidan ta Mats Jonsson här. Kommer om lite grann, vi ska se hur det kommer att gå där. Det blir fight ända inne, hur det kommer att gå riktigt utanför vägen. Ja, det står på tvären, det är en riktig fight hela vägen. Det är bra manöver utav Mats Jonsson som väntar in. Mycket bra manöver, och Mats Jonsson är en mycket säker förare. Han är ju framförallt rallyförare, har ju gör nu alltså sin första säsong som rallycrossförare. Ja, han är ju mycket duktig att köra visare, det här är inga problem för honom. Och han har ju vunnit svenska rally 2 gånger, sydsvenska rally 6 gånger, 8 SM-guld, det talar sitt eget språk. Vi har också andra rallycrossförare som kör i den här klassen som är rallyförare vid sidan om. Ja, P.O. Davidsson är ju som ligger här på andra plats. Han har ju också varit i skogen och batterat. Han visar också sina framfötter. Han gjorde mycket bra start här och han hänger med jättebra i det här fältet. Till division 1 där alla gör allt som tillåts för att maxa sina bilar. Tom Kristoffersson har en liten dator som styr differentialerna i bilen. Eftersom starten är så oerhört viktig då i rallycross så söker ju alla och hittar så bra lösningar som möjligt för att bilen ska gå fort rakt fram då. Men då stöter vi i regel på problem när vi kommer till första sväng. Då går det inte att svänga bilen. Så därför har vi konstruerat en liten box då, som känner av när vi gör en acceleration och kör rakt fram. Då låser upp hjulen så att de drar dem lika mycket på varje hjul. Va? Däremot när vi kommer in i böjen sen va, och jag släpper gasen eller bromsar, då får den här datorn lite ny impuls så att han öppnar upp och släpper på trycket så att hjulen rullar individuellt istället. Va? Så ja, då svänger bilen jättebra. Va? Sen när jag har kört igenom svängen, trampar på gasen, ny impuls till den lilla datorn, tar dem att okej, okay, nu är vi på väg rakt framåt, vi låser alla hjulen och så bär det iväg med full fart. I division 1 så var det ett par riktigt tuffa kval hit. Här åker sig Kenneth Hansen som jagas utav Tom Kristoffersson och här blir det tufft. Här blir det tufft, Tommy försöker hitta en bra linje och gör det. Men kommer upp på 2 hjul här och kan han komma förbi. Och vi ser Kenneth är ute i det här sandfållan och tappar en helt plötsligt hastighet. Sen fick Kristoffersson smaka samma medicin i just den här kurvan. Det gör han samma misstag som Kenneth gjorde förut och öppnar här för att Jernberg går runt på inden och tar en seger knapp före Tommy. Ett annat val hit i den här klassen så var det Per Eklund och Lasse Sällström som hade en kamp. Men den slutade på ett sätt som inte Lasse Sällström hade tänkt sig. Där händer någonting. Jajamän, hjulet far av, allting går sönder och det är hjulbultarna som brister på höger bakhjul. Det var inte lätt att köra, nu går vi till finalerna. Vi börjar med supernationella klassen med tvåhjulsdrift. Ingen turbo, fri trimning ungefär 300 hästkrafter. Om man inte direkt kvalificerar sig till A-final kan man gå dit via B-finalen. Det gjordes Per Anders Johansson som vann B-finalen före Lars Englund. 4 förare kom som ni ser inte i mål och det är på grund av en mycket dramatisk start. Per tar starten här och får en kick. Öberg får en kick och ger då sen en smäll till Per som i sin tur skjuter upp Krokström mot staketet och vi har stor karambolage här. En ordentlig smäll för Krokström som dock klev ur bilen utan några större skador. I A-finalen återfanns då följande 6 förare. Jan-Erik Ydrefalk, Lars Larsson, Ingmar Björn, Håkan Andersson, Tony Kronos och då Per Anders Johansson. Jan-Erik Ydrefalk hade den bästa kvaltiden och fick välja startspår. Tog då det närmast vänsterkanten i den gula Volvon. Sen Lasse Larsson, Ingmar Björn, Håkan Andersson, Tony Kron och så Per Johansson närmast kameran här. Och starten går och Lasse Larsson i vanlig ordning tar starten. Men gör det med bra. Perra kommer på yttern här emot kanten. Här kommer det bli trångt in i svängen. Lasse Larsson har fördel av att ligga i sitt innerspår. Vi åker med Tony Kron som kan kubbas en bit ner i fältet. Och kommer snabbt upp här och lägger sig på en tredje plats. Det är Perra här och Lasse som ligger först. Ingmar Björn på en 4:e plats. Jan-Erik Ydrefalk på 5:e plats.
Och sist då Håkan Andersson i BMW. Vilken start han gör igen, Lasse Larsson. Kanon, det har varit hela dagen. Han är helt suverän att starta. Men Per har också gjort bra starter. Och även Björn har varit väldigt snabb. Men vi ser Kron här, han är med bra. Och han stöter intensivt på Perra för att försöka hitta en lucka där, va. Uppe vid krönet och vi ser att det är otroligt lite som skiljer mellan Kron och Per Johansson. När vi kommer ner på asfaltskurvan. Den första varvet börjar närma sig sitt slut. Påstöter hela tiden, gör Tony Kron. Ett varv är kört och Lasse Larsson har fått en liten lucka. Och de försöker finit att hitta en ny sväng där i, men han kommer inte riktigt Perra förbi. Perra på innersidan, han håller tätt emot stockete. Han försöker hitta och vi ser också att Björn är på och stöter eller också med att leka. Var lite långt ute i startkurvan Ingmar Björn och tappade kanske ett par meter, men ändå bra med. Vi ser Lasse röken är lite röka, men Kron är verkligen uppvaktad här. Vi ser här, det går 120 km kanske och då ligger kanske bara en halv meter, en meter i ser. Det är suveränt. Till och med på att knuffa lite grann. Men så länge man knuffar rakt bakifrån så är det ingen större fara. Ja, det är ju ingen riktig knuff, det är bara att det varierar lite hastighet och då blir det så där. Lasse kör ju mycket vägvinnande, men vi ser här, både Perra och Kron försöker att hitta spår. Och Yderfalk har lite problem, han har tappat mark. Så han hänger inte riktigt med i det flygande tempot. Och han har fått en lucka i Yderfalk, beror också på att Ingmar Björn har brutit här redan på det andra varvet. Ingmar Björn hade problem redan i kvalet med sin kokande motor och antagligen har man en blockplatsproblem förmodligen. Det handlar alltså om andra och tredje platsen. Tony Kron mot Per Anders Johansson. För Lasse Larsson har fått sig den lucka som han ville ha i starten. När han väl är på den platsen, då är han väldigt svår att komma ikapp. Han är mycket duktig. Han har gjort lite misstag, bara kommit ut lite grann. Men det är inga bekymmer. Han är stins, han är som tåget som går på räls. Lucka alltså mellan första och andra plats, också mellan tredje och fjärde som är Tony Kron och Jan-Erik Yderfalk. Per har fått en liten lucka här nu till Kron och ska se om han kan greja det, men Kron är på bettet. Han är med hela tiden, han släpper inte någonting, det går exakt lika de här bilarna, det sitter ju Evo-motorer i bägge två. Finalen körs i bäst av fem varv, vi har hoppat fram till det femte varvet nu. Och alltjämt en ganska ordentlig lucka för Lasse Larsson ner till Perra. Men han har också fått en liten lucka ner till Tony Kron. Ja, han har utkrutat lite grann och kört bra med sista varv med Perra. Och han har kört mycket bra hela eftermiddagen här och det verkar gå bra det här. Däremot är nu Håkan Andersson uppe och stöter i baken på Jan-Erik Yderfalk i sin gula Volvo 360. Vi ser också att BMW, det hänger grejer här, men alltså inga farliga grejer. För det är bara plastdetaljer som är helt oväsentliga för själva körningen. Vad har han för nackdelar med att köra BMW jämfört med alla Volvo-bilar? Ja, BMW har ju väldigt stor effekt men är ganska kort bak och har dåligt vad ska jag säga, fäste ur svängarna. Lasse Larsson kommer mot mål och går i mål som segrare igen. Han vinner med bred marginal före Per Anders Johansson och Tony Kron på en tredje plats. Jan-Erik Yderfalk fyra och så då Håkan Andersson femma. Lasse segrare igen. Ja, det har flyttat på jäkligt bra i år och det var ju inte snabbast idag men var ju andra gubbe in i final i alla fall så det... För jag fick lite snabbare start än Yderfalk där så jag fick åka själv hela tiden. Sen så höll jag på att rulla där borta men så missade Perra lite med så jag kom tillbaka direkt igen. Vad är hemligheten bakom dina snabba starter? Nej, jag vet inte vad det kan vara för jag åkte bilen, har inte rört en grej på bilen på 2 år och det har fungerat lika bra. De andra har ju nästan likadana, en del har ju exakt likadana grejer så jag vet inte vad det är som skiljer. Det är du som skiljer? Antagligen. Förmodligen är det på det viset. Lasse Larsson vann alltså före Per Anders Johansson, Tony Kron, Jan-Erik Yderfalk, Håkan Andersson och Ingmar Björn som alltså inte gick i mål. Det är följande tabell. Lasse Larsson rycker i täten 60 poäng för Ingmar Björn 43, Jan-Erik Yderfalk 42, Håkan Andersson 38, Per Anders Johansson 33 och Tony Kron på 22 poäng. Finaldags i division 2. Där har vi fyrhjulsdrift, turboladdade motorer, elektronisk trimning och cirka 300 hästkrafter. De som gjorde upp i finalen var följande 6 förare. Mats Jonsson, Stig-Olof Walfridsson, Ove Olofsson, norrmannen Eivind Oppland, P.O. Davidsson och Peter Hallén. Och i norrmannen Opplands bil har vi satt in en mikrofon så vi hade kontakt med Oppland precis före start. Starten täljer väldigt mycket här och jag hoppas jag kan få en bra start och komma först ut av första kurvan med det stenhårt så... Vi är 6 killar som åker jämt här, så det är helt öppet. Vad säger du om ditt startspår? Nej, det är inte det bästa, men idag är det det bästa. Det ska vara det bästa. Och hans startspår är nummer 4 i den gula Mitsubishi. Längst till vänster, Mats Jonsson, Stig-Olof Walfridsson, Ove Olofsson, Oppland, P.O. Davidsson och längst närmast kameran nu, Peter Hallén. Här har vi starten. Bra start av Oppland. Oppland kommer först in i svängen här, trycks på ut och Stig-Olof här.
Vi åker med Wolfridsson just nu och det blir tuff kubbning här inne i den första kurvan. Det var det tufft? Ja, det var ett helvete. Uppfattar du vad som hände? Nej, men då prövar jag att stressa mig då. Den stickan som kommer bak, jag hade en perfekt start alltså. Och den lyckades ju också Oppland behålla och få ett litet grepp här direkt. Han får ett mycket fint spår där Oppland och han är väldigt duktig på spår. Oppland är ju en duktig förare som har vunnit EM och allting, så han vet hur man ska köra. Så han har mycket bra ordning på det där. Han gör det som närmast av Stig-Olof Wolfridsson. Stig-Olof går verkligen fort här och han får köp här Oppland, för Stig-Olof är på bettet nu och han vill verkligen vara med och kriga. Tredje bil är P.O. Davidsson, men han har fått den lilla luckan Oppland direkt. Oppland har fått en lucka, men Stig-Olof är på väg igen och det blir en liten lucka mellan P.O. och Stig-Olof där. Vi ser där understyr Stig-Olof väldigt mycket och tappar lite grann, kommer ut i sanden, tappar mark till Oppland. Och den här hårnålen är en svår kurva. Den svåraste på hela banan och det kommer dras ut grus där när man bromsar in och det där är som att åka på spelekulor ungefär. Oppland rycker lite grann upp på platån, har fått en ordentlig lucka nu ner till Stig-Olof Wolfridsson. Och Stig-Olof blir uppbattad bakifrån här utav P.O. och hela gänget. Så här kan det bli tufft fram i svängarna. Det kör han ju väldigt fint ofta. Stig-Olof tar i riktigt, den bara stusser fram här. Nu vill han vara med. Har du fått en liten lucka? Nej, det är det, men det är många runder kvar så man måste bara hålla i tempo. Jag hör att du har fått upp pulsen lite grann också. Nej, då är jag ganska lugn här då. Jag ser jävligt dåligt för... Jag hade en stensprut i bilen så en jävligt dålig sikt. En värre kan man gissa att det är för de bilarna som ligger bakom. Det ryker väldigt mycket och det är ju där sten här och det slår ju sönder både vindrutor och intercooler och allting. Så det är tufft att vara efter, det är stenblästen mot den stora här. Nu är den här luckan till Wolfridsson ganska stor så han tog inte lida av det just nu. Men just när man kommer på det här partiet här hoppar du vid krönet och spinner det loss ganska mycket grus och lösa partiklar. Ja, stora sten som far kring där vi ser att hoppar och stussar lite grann där. Så det är ett mycket svårt parti på banan och i den snabba höger känns det nyper till. Evin Oppland allt jämt i ledning alltså. Det här är ju en förare som verkligen kan hantera en sån här bil. Ja, han är mycket duktig på det här och Edvin är ju, han är väldigt dyr Oppland på det här. Så det går väldigt bra för honom faktiskt. Regerande Europamästare som han är ner mot startkurvan då Wolfridsson kör väldigt snålt och snyggt där. Ja, han kör mycket bra Stig-Olof här, men att han har lite problem kanske för han får understyrning, han får för varma däcker och det understyr vi ser han svänger mycket och det sladdar och farligt och det blir för hög temperatur i däckerna. Ganska brett kört där utan Wolfridsson. Vi får se hur Oppland klarar den här kurvan, går in snålt och snyggt och har ett väldigt fint spår hela vägen igen. Upp då över krönet igen för Oppland. Nu börjar närma sig slutet, ett och ett halvt varv kvar ungefär. Och en betryggande ledning ner till Wolfridsson. Ja, Wolfridsson forcerar våldsamt på grus. Han är ju en specialist på grus, Stig-Olof här. Och han vet vart man kan ta in tid. Oppland är duktig på asfalt, så det är tufft hela vägen ut. Det är ganska mycket grus på den här banan. Borde det gynna Wolfridsson? Absolut, det gynnar Wolfridsson. Och han är ju duktig på asfalt också, Stig-Olof. Men han gillar mest grus. Vi ser hur han våldsamt han aketerar på gruset. Asfalt i varje kurva och grus på raksträckorna. Och nu när man har kört så pass långt så börjar det kännas i kroppen. Det börjar på bli jobbigt. Det låter som du ska sprunga 2,5 kilometer i skogen ungefär. Nej, det är inte så jävligt, men... Det är jävligt, eller? Ja, det är det. Du får en hög puls och... Måste ha kollat att du åker rätt hela tiden. Ja, man måste hålla koll bakåt också. Ja, helt klart. Där åker! Ja! Yeah! Ja! Yeah! Grattis! Deilig! Härlig! Grattis! Tusen tack! Vad säger du om loppet i sin helhet? Ja, det gick bra. Jag hade då en jävlig fight in i första kurvan då. Jag trodde de skulle lämna mig. Men så... Det var stickan jag hade på sidan där, men... Det blir ju så in i första kurvan. Gör det. Så alla vill ju vinna. Vi är 6 stycken och vi har sponsorer att ta vara på. Vi har inte minst publik. Det kommer många publik här från Norge. Du har en bucklig framdörr. Var kommer det ifrån? Ja, hela bilen är bucklig, men det blir så i startsvängen när alla vill in samtidigt och då är det trångt. Så det var tur att den kom ut 2 efter Eivind. Det får jag vara nöjd med. Oppland bättre igen. Ja, igen då, men att han åker bra, men... Det gör han, men att jag får problem med understyrning här efter några varv och då fick jag inte hänga med. Jag gick för varmt, däckarna gick för varmt.
Så här slutar då A-finalen i division 2. Oppland för Valfridsson, Pio Davidsson 3, Peter Alén 4, Mats Jonsson 5 och Ove Olofsson 6. I tabellen i division 2 ser det ut enligt följande. Oppland leder bara 2 poäng före Stig Olof Valfridsson. Peter Hallén 3, P.O. Davidsson 4, Mats Jonsson 5 och Dan Andersson 6 på 36 poäng. Nu till finalen i division 1. Den tyngsta klassen med fyrhjulsdrift, turboladdade motorer, fri trimning och 600 hästkrafter och lite därtill. Och i A-finalen så var det följande sex förare som gick till final. Inga direkta överraskningar här inte. Kenneth Hansen, Per Eklund, Tommy Kristoffersson, Mikael Järnberg, Lasse Sällström och Anna Hane. Det skulle väl vara hon som var överraskningen i så fall. Ja, Anna Hane har gjort ett suveränt lopp och gjort sitt bästa kval här någonsin. Och det är mycket duktigt att han har gått till final. Bästa kvaltid hade Kenneth Hansen, fick välja startspår först. Och valde då startspår nummer 1 längst in. Utanför sig Per Eklund i sin Saab. Utanför Per kommer Tommy Kristoffersson som kör en Audi. Och sen kommer två Ford-bilar jämte varann. I den första sitter Mikael Järnberg. I nästa sitter Lasse Sällström. Och längst ut på högerkanten i en gul Audi, Anna Hane. Ska hon ha någonting med det här att göra? Nej, det ska hon inte ha, för att det är ju inte den bilen som de andra har. Och Anna är ju duktig att köra bil, men det, hon ska inte vara med på det här. Starten går! Kristoffersson stannar på startplattan i väg, sticker istället Per Eklund. Per Eklund har ju fått en bra start här, men det klubbas våldsamt här. Vi ser ju också då att Kent är med det. Och det smäller till höger och vänster och alla bilarna far. Oj, oj, oj. Hansen långt ut i det gröna. Vi åkte med Järnberg tidigare och den som drar fördel av det här är ju Lasse Sällström. Som faktiskt kniper ledningen här för Mikael Järnberg och Per Eklund. Anna Hane på en fjärde plats för Hansen. Men vad hände med Kristoffersson? Ja, det vet vi inte. Det såg ut som han hade några problem med sin bil. Han tog helt stilla när starten gick. Jag vet inte vad som hände egentligen. Här jagar vi täten tillsammans med Mikael Järnberg, täten i form av Lasse Sällström. Två får där längst fram på tredje plats. Saab, och nu har Kenneth Hansen tagit sig förbi Anna Hane. Låt mystiskt säga för att Sällströms bil ryker plott och förresten Järnbergs bil står still. Någonting är här, vi ser att det ryker plott och Sällströms bil är, vad kan ha hänt? Allt är slut förmodligen för Järnberg, har problem i alla fall. Hansen är nu uppe och jagar på Per Eklund. Jajamän, och Tommy Kristoffersson har kommit igång längst bak där. Han hade tydligen inte något fel ändå då. Men i alla fall hittet jagar Anna Hane. Här är nu just nu kamp då om andra tredje platsen. Det är Per Eklund i Saaben som är uppvaktad bakifrån av Kenneth Hansen. Det är de två som brukar ligga och fightas. Ja, Kenneth Hansen har verkligen bikini på sig idag, för han har ingenting fram. Här trycker han på Per Eklund ganska ordentligt och han får väl se upp själv främst. Ja, det är farligt det där, för han kan ju förstöra både intercool och kylare fram där. Han har ingen som helst skydd, va? Det är lurigt. Är på asfalten, närmar sig målkurvan där. Alltså Lasse Sällström precis passerade. Han har fått en liten lucka, inte så liten heller. Nej. Ner till Per Eklund och Kenneth Hansen. Det var mystiskt, rökan av sin framhjul där. Vi vet inte vad som har hänt, vi får se längre fram här. Det var Tommy Kristoffersson tagit sig förbi Anna Hane uppe på en fjärde plats och försöker jaga i kapp ekipagen framför. Sällström, Eklund och Hansen i det här fallet, som ju är tuff och tät på där i den här svåra, trånga hårnålen. Ja, vi ser Tommy Kristoffersson kommer mycket starkt bakifrån här. Han har fått upp en riktig fart där bak. Vad kan Hansen göra mot Eklund? Ja, det kan han göra mycket. Hansen är ju mycket styr, men Eklund är också rutinerad och driven, så jag tror att det blir tufft. Det är ju väldigt snålt och fint där uppe på platån och håller tätt för Hansen som inte har någon lucka att attackera. Vi vet också att Hansen har det snabbaste tiden idag, så han bör ju kunna ta Eklund här på rakan eller inom sväng. Här kommer nu ett försök. Ut på start- och målrakan och försöker ta sig upp jämsides med Eklund, så kommer han lite för långt ut där. Vad får han? Nej, han är förbi. Oj, han kommer ut i lösgruset. Nej, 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 det går inte längst ut. Det går inte längst ut. Vilken bra attack i alla fall. Mycket bra. Hansen som är het nu. Han jagar Eklund. Nu är det hett igen. Nu går det lite för bra. Aj. Hansen vänder runt. Ja, han vänder i den där besvärliga vänstersvängen. Det är många, många har vänt under dagen. Och då har han också fått släppa Tom Kristoffersson förbi sig. Jaha, här står Hansen helt still och är över fan still. Den dagen var slut där. Lasse Sällström alltså i täten före Per Eklund och numera Tommy Kristoffersson på en tredje plats. Per Eklund i Saab, en ordentlig lucka ner till Sällström. Men vad har hänt nu? Den krymper ordentligt bak till Kristoffersson. Kristoffersson kommer som skjuter nu en kanon här bakifrån. Vart kom han ifrån? Ja, han har verkligen lagt på ett kol här nu. Efter att ha stått helt still i starten så är han ju faktiskt i kapp Per Eklund just nu. Direkt rätt tillbaka han på när det är verkligen tajt här. De laddar bägge två, Affe Kung och Fosterland. Kommer ner till trånga hårnålen då, får vi se hur det går här.
Det är trångt, det får man inte åka om det står hinder i banan. Det försöker han på insidan, men Per har undan bra. Peres bil vet vi är väldigt snabb. Och nu skiljer det bara ett par decimeter de här två bilarna mellan. Kristoffersson bakom Per Eklund och här är kontakt. Oj, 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 vad händer där? Aj, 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 Per snurrar runt. Kristoffersson trycker Per Eklund av banan. Där är han ute och far i skogen. Kanske tog han sig upp igen, det var vad han försökte med i alla fall. Kristoffersson jagar nu Otto Sällström som är ute på sista varvet och som tar sig i mål som segrare. Lasse Sällström vinner för första gången i division 1. Han gör det före Tommy Kristoffersson. Och vilken lucka han har ner till Tommy. Mycket långt mellan de två. Var det trean? Vi ser ifall det kommer någon bild. Jajamän, det är Per Eklund som alltså kommer upp ur diket och kör in på en tredje plats. Anna Hane kör i mål som fyra och så har Järnberg börjat rulla också. Han har väl ett par varv kvar att köra antar jag. Men Lasse Sällström alltså vinner för första gången i division 1. Stark prestation av Lasse Sällström. Det hände ju väldigt mycket i startkurvan där och jag hade ju chansa och fick ju till och med ett bra ytterkurva och kom loss. Sen började ryka om bilen när jag kom ut på rakan här, så det var ett däck som förmodligen höll på att gå sönder. Och så att jag trodde inte köra för fullt och sen såg jag ju också att jag hade ett ganska stort försprång, så att jag tog det väldigt lugnt på slutet. Du har varit på gång hela tiden i division 1, men du har aldrig fått en seger förrän nu. Nej, det var ju första det här, så det är ju kul. Jag slog val med Hoppland idag om att vi skulle ta två seger och det gjorde vi ju. Kenneth Hansen hade bästa kvaltid och var tippad som favorit av många. Så här slutar den här tävlingen för hans del. Ja, det hände en hel del. Saken är klar. Man blir lite uppbit och lite irriterad stundtals och så, men jag tror de flesta var lika goda i det här fallet. Resultat av final division 1. Sällström vann före Per Eklund och Anna Hane. Tom Kristoffersson fick svart flagg för sin påkörning av Eklund och diskades. Det är följande tabell. Lasse Sällström har kopplat ett grepp före Per Eklund, Kenneth Hansen, Dick Wixell, Mikael Järnberg och Anna Hane på 31 poäng. De tre segrarna i respektive klass. Överst Lasse Sällström, till höger Eivind Oppland och Lasse Larsson till vänster. Om en vecka ses vi igen. Då är det dags att besöka Höghedenbanan i Älvsbyn. Välkomna tillbaka den 2 augusti.